Är det någon idé att vi försöker? Alltså det är så här. På Instagram så har vi 4500 följare. Och de har ungefär kanske 350 följare på Instagram. Så vi har ju mer än 10 gånger så många följare som det här gröna laget som ni nu har lovat att hjälpa. Så att nu får ni välja liksom, hålla något sånt här luft. Alltså de blir ju svikna varje dag. Det spelar ingen roll för dem om ni bryter ett löfte. Det är ju något de räknar med. Ja. Men ni får ju extremt bra marknadsföring. Jag menar, det är ju en jävla skillnad på om 5000 ser emot de 300 ser. Och vi når ju ut i 10 000 stycken på alla våra utlägg. Så... Nej, det känns taskigt. Men har det varit på de andra? Och... Nej, finns det i samma byggnad här? Inte här, men... Men då får vi... Då ger vi upp då. Ja.